Den? 15 maj. Ska vi göra det igen? Skit i det, fnatter chattar hela tiden. Den 15 maj är det dags för sista avsnittet av Undertäcket. Då har Erika och Jenny gjort en inredning till den fantastiska musikern och skådespelaren Sofia Karlsson. Kommer inredningen vara fin? Jättefin. Kommer jag vara på topp? Det kommer jag. 15 maj, Undertäcket. Tjingelång.